Och välkomna. Nu är jag inte i Sundhult utan på en granngård, Björshult. Vi tog hit korna för en vecka sedan ungefär. Och som ni ser så har det kommit snö nu också. Och lite kallt, så det, man känner att det är lite hårt i marken. Se här, nu har vi börjat utfodra korna. Men än så länge så tycker de flesta att gräset är godast. Det är inte så dumt att få en liten försiktig övergång för magarna. Vi har tagit ifrån de tjurkalvarna som föddes i april. Nu när de var 7 månader så var det dags för dem att vänjas av. Så det inte blir någon risk för någon tjuvbeteckning. Nu är ju Highland Cattle, de har ganska sen könsmognad. Men sen har man ju även regler att ta hänsyn till, och då säger det att kvigor som är över 5 månader får inte gå med några tjurar som är äldre än 7 månader. Så vi har alla kvigkalvarna är kvar i flocken än så länge. Och sen har vi 2 stycken tjurkalvar som föddes lite senare som fortfarande går kvar hos mammorna. Nu blir det lite oro i flocken. Det blir trångt. Det är ganska bra det här när de har gräs att äta samtidigt. Annars gäller det ju att man har tillräckligt med balar så att alla djuren får en chans att få mat. Mm.
Det är otroligt vad skillnad det blir i landskapet. Från att det nästan kändes sommar fortfarande med riktigt grönt gräs på marken så blev det genom ett trollslag vinter. Men våra tjurar, de går ute och betar fortfarande. Vi har en hel del bitar där gräset, återväxten på gräset, inte är betad än. Så vi behöver inte börja utfodra tjurarna än. Sista biten in, killarna. Harry. Kullen, kom igen, kullen. Anledningen till att vi valde den här biten att utfodra på, det är att här brukar vi ta ensilage på somrarna. Men vi vill ju gärna kunna ta ett par skördar och oavsett vad det blir för väder. Men det här är en ganska så torr åker. Och det vi har märkt här att de här bitarna som ju är traditionellt skötta, det vill säga de har inte plöjts jätteofta. Men med jämna mellanrum så har man plöjt och sått. Och sen så har man gödslat med hönsgödsel framförallt. Det är inte använt något konstgödsel på dem. Men när det har blivit mer och mer ogräs så har man då plöjt och lagt om vallen. Men varje gång man plöjer då blottas ju jorden upp emot syret och det börjar brytas ner det materialet som finns i marken. Och då minskar mängden organiskt material i jorden. Och då blir det så att det blir mer känsligt för torka. Det blir ju även så att du skär av maskarnas gångar som annars har möjlighet att transportera ner vatten. Och organiskt material, kolet i marken, har möjlighet att binda väldigt mycket vatten. Så ökar man mängden kol i marken så kan man även öka den mängden vatten och det gör att vi då kan få en åker som kan klara sig även bra när det är torka. Det vi såg här nu i första skörden i år, det var att den här gav knappt någonting alls. Så de senaste åren så är det egentligen bara en skörd som vi har fått riktigt bra. Och sen har antingen andra eller första skörden blivit ganska dålig. Och det är oavsett när vi har gödslat, för här har vi alltså gödslat med hönsgödsel. Utan det som har spelat roll, det är när det har varit torrt och när det har varit fuktigt. Det vi känner är att vi behöver öka mängden kol i marken. Och det gör vi ju genom att vi utfodrar här på marken. Och dels så får vi alla komockorna här. Sen får vi spillet ifrån ensilaget som de inte äter. Det blir extra material ner i jorden. Så att jorden kan kunna ge extra mycket nästa år. Så att det blir alltså utväxling på spillet. Här har vi nu flyttat balar ifrån den andra sidan. Där tar vi på andra sidan vägen här.
Där har vi också tagit en slage. Och då har vi flyttat över så att vi har alla balarna på den här sidan. Och anledningen till det är att vi har väldigt bra möjligheter för korna att få skydd här intill. Så ni ser här bakom, här finns skog och det är en nästan som en ravin ner med en väldigt smal teg där det är höga träd på båda sidor, vilket gör att djuren har väldigt bra vindskydd. Och det behövs ju när djuren är ute utan vindskydd. Då måste det ju finnas naturliga vindskydd. Just här så ser ni ju att det är en laggård i bakgrunden. Där hade man bikor, Hereford, för ett antal år sedan. Nu går våra tjurkalvar där inne medan de avvänjs. Och sen ska vi flytta ihop dem med den andra tjurflocken. Vi ser här att de föredrar ju fortfarande gräset, de flesta. Och sen är det vissa som betar på ensilagebalarna. Men de flesta tycker ju att gräset är godare. Vi har alltså inte efterbetat den här åken sedan vi tog ensilage i, ska vi se här, kan det ha varit mitten på september. Och vi har ju haft en bra höst med fin återväxt. Så fram till snön kom nu för några dagar sedan så syntes det ju riktigt fint grönt gräs här. Som ni kunde se på filmen här i början. Som ni ser så använder vi inte foderhäckar längre. Vi tycker det blir mindre bråk, mindre rantande runt när vi serverar dem direkt på marken. Vi har inte märkt att vi får särskilt mycket mer spill. Med foderhäckarna så drog de ändå ut och yrde runt med hornen inne i häcken. Så det blev ändå en massa spill runt om och det blev mer att de trampade ner spillet då och inte åt det. Nu är det väldigt svårt att jämföra år från år, flock till flock. Men det vi ser är också att vi är inte rädda för att få lite spill eftersom vi ser att vi får bättre utväxling på det nästa år. Så vi får mer extra ensilage på biten än vad vi förlorar i spill. Jag tror jag tar och lämnar korna här nu och åker hem igen. Så jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult.